Välkomna till den här pressträffen. Idag har finansministern presenterat SDs och regeringens första budget. Och ja, man kan säga att kontrasten är att, eller kontentan är väl att de bryter mot de flesta av sina större vallöften. Samtidigt som de inte riktigt orkar med att ta hand om de samhällsproblem som Sverige har idag. Jag lyssnade till Elisabeth Svantesson tidigare idag. På frågan om löftesbrotten sa hon i princip, vi gör precis som vi har sagt. Det är ett uttalande som jag tror förtjänar att granskas och följas upp. Jag tror att Johan Persson-doktrinen ligger närmare sanningen. Man kan säga, man säger en sak innan valet, sen genomförs valet så säger man en sak efter, också efter valet. En helt annan sak då efter valet, och det är väl det som har inträffat. Och jag ska gå igenom några av de exemplen på det. Jag kan bara konstatera att det är den 8 november idag, den 1 november, så lovade de att högkostnadsskyddet skulle vara på plats. Vi sa redan då att det där var löftes, att det inte skulle kunna gå att infria, och det visade sig att det var så. Jag ska gå igenom några av de löften som har getts och vad vi kan läsa ut av budgeten nu med de få minuter vi har haft på oss att granska detta. Men först någonting om utgångsläget. Redan i valrörelsen så sa ju vi socialdemokrater att vi är i ett tufft ekonomiskt läge. Det går mot mörkare tider. På Harpsund sa jag att vi går mot en lågkonjunktur. Detta var väl känt i valrörelsen. Det var också anledningen till varför jag varnade för allt för vidlyftiga vallöften som skulle kunna driva upp inflationen och räntorna eller leda till stora löftesbrott. Och risken med hög inflation är att de grupper som har absolut tuffast, pensionärer, barnfamiljer, ensamstående som redan lever med de minsta marginalerna kommer drabbas allra hårdast. Vi ser också att i ett sånt här läge när vi går mot lågkonjunktur där inflationen drar iväg, då är det välfärdssektorn som riskerar att stå inför ett stålbad om inte staten också tillför resurser till kommunsektorn. Samhällsproblemen fortsätter ju mitt i den här diskussionen om inflation. Skjutningarna fortsätter. Vi ser att den här regeringen har tagit initiativ till ytterligare straffskärpningar. Det är någonting som vi påbörjade. Man talar om fler poliser, vilket är bra. Och bättre förutsättningar för polisen att göra sitt jobb. Men mer måste också göras för att bryta nyrekryteringen. Så att vårt löfte tidigare innan valet ligger ju fast att för varje ytterligare krona vi lägger på polisen bör man lägga på det förebyggande arbetet för att bryta nyrekryteringen. Annars kommer vi aldrig kunna vända det här. Klimatkrisen rullar ju på. Dystert scenario. Forskarna signalerar allt tydligare att det kanske inte ens är möjligt att nå 1,5-gradersmålet. Och i det här läget så väljer regeringen att rulla tillbaka en lång rad klimatreformer. Och allt det där ligger ju nu på regeringens bord. Det är ingen annan som är ansvarig än Sverigedemokraterna och den högkonservativa regeringen. Det är ju de som är ansvariga för varenda rad i den här budgeten, men också vad som inte står i budgeten. Och det är det vi kommer att granska också och lägga in i vår budget de närmsta 2 veckor. Det som regeringen också har missat att ta med i sitt arbete. Jag är orolig. Jag kommer tillbaka till det, att vi går mot en lågkonjunktur där regeringen inte ger så mycket svar på dels på vad som behövs för arbetsmarknaden när fler blir arbetslösa, både på utbildningssidan och på arbetsmarknadssidan, att hantera detta så att inte lågkonjunkturen och framförallt människor blir extra hårt drabbade när vi går mot sämre tider. Om jag säger någonting då om de viktigaste vallöftena som vi ser att man bryter, så kan man ju säga att den första frågan är ju ganska självklar. Det är drivmedelspriserna där man lovade upp till 10 kronor vid pump, blev 14 öre vid årsskiftet när man granskade förslaget på bensinen och 40 öre på dieseln. Men man kan säga det att då förklaringen nu är att verkligheten spökade enligt Oscar Sjöstedt. Ja, så kan man ju se det, men verkligheten var ju rätt tydlig för både Sjöstedt och Svantesson redan innan valet. Jag har svårt att se vad som i grunden har ändrats i analysen jämfört med det som vi sa
om det ekonomiska läget innan valet och hur det skulle kunna utvecklas framöver. Om man går in på verkligheten så kan man ju säga att lågkonjunkturen kommer också behöva bemötas med insatser för människor men också för att klara jobben. Klimatkrisen kommer att behöva bekämpas. Nyrekrytering i gängen kommer inte att hoppas över om vi ska klara att hantera kriminaliteten som plågar Sverige. Så de exempel som finns, det var ju de 10 kronorna som talades om på dieselsidan, men sen var det 6,50 på bensinen som Sverigedemokraterna lovade, som nu blev 14 öre vid årsskiftet. Och jag tycker det här är en ganska stor fråga därför att jag knackade mycket dörr i valrörelsen. Det här var en fråga som kom upp i var och varannan dörr. Det här blev ju nu en av de största utgifterna i budgeten på en reform som jag inte vet om någon blev glad för. De 14 örena är jag inte säker på vad det som folk hade förväntat sig av politikerna. Så jag är rädd att det här undergräver förtroendet för vad man säger innan valet och vad man säger efter valet. Också det här resonemanget om en krona som när vi granskade det inte var en krona utan man hade hoppat över att ta med indexeringen vid årsskiftet. Ärlighet tror jag politiken är viktig, särskilt när man är i svåra tider. Jag tror att det här tär på tilliten i samhället. Den andra frågan som har med människors möjlighet att hantera den här tuffa inflationsekonomin är ju resavdraget. Där 7 av 8 riksdagspartier ställde sig bakom det reformerade resavdraget så sent som i somras. Att övergå till ett färdmedelsneutralt och avståndsbaserat resavdrag fick riksdagens stöd. Det var bara ett parti som röstade emot det och det var Sverigedemokraterna i kammaren. Det innebär nu, den här förändringen de nu genomför, att 260 000 löntagare blir utan en förbättrat resavdrag. Man förändrar systemet så det finns inga incitament att samåka. Inget stöd för de som pendlar långa sträckor med buss eller tåg som är verkligheten för de som de facto inte har råd att köra bil till och från jobbet. Så det här blir ju en försämring av resavdraget i ett läge där inflationen och priserna är höga. Men också en väldigt tydlig effekt på att klimatpolitiken tar steg bakåt med den här regeringen. Ett löftesbrott som det inte har diskuterat så mycket men som kom i helgen är ju frågan om investeringsstödet. Ni känner igen att de högerkonservativa flera gånger har sagt att de ska avskaffa investeringsstödet. Det har ju de gjort i omgångar tidigare också, som ni vet, när de har fått igenom sin budget. Och vi har lagt tillbaka investeringsstödet därför att det har de facto lett till ett ökat bostadsbyggande i Sverige. Faktum är att vi hade högsta bostadsbyggande på 30 år i Sverige nu. Allt fler signaler tyder på att bostadsbyggandet kommer att minska ganska kraftigt den kommande tiden. Tack vare högre räntor, ett osäkrare ekonomiskt läge. Men också tack vare osäkerheten kring investeringskalkylerna. Inte minst när att bygga hyreslägenheter som vanligt folk har råd att bo med. Jag tycker att i grunden är fel att ta bort investeringsstödet. Det är inget konstigt. Men det som är lite anmärkningsvärt, för att bara komma ihåg det. Ja, varför då just nu är det allvarligt att ta bort investeringsstödet? Jo, därför att unga människor har svårt att komma in på bostadsmarknaden. Det behövs byggas lägenheter som vanligt folk har råd med. Vi har en konjunkturell fråga nu som handlar om att flera sektorer och branscher och delar av Sverige har svårt att klara rekryteringen. Då blir bostadsförsörjningen nyckeln till den gröna industriella revolutionen vi ser i norra Sverige till exempel. Att det byggs tillräckligt mycket lägenheter som vanligt folk har råd att efterfråga och hantera. Och dessutom vet vi att bostadssektorn är ganska tung i samhällsekonomin. Så skulle bostadssektorn bromsa in väldigt kraftigt så skulle det leda till en ännu sämre konjunkturutveckling framöver. Så det finns flera olika argument för varför man kan tycka att det här är viktigt. Men det som är intressant är att så sent som i juni hanterade finansutskottet frågan om att skjuta till medel för att klara av att beta av kön i investeringsstödet. Trots då att M, KD, SD och L skrotade investeringsstödet, då konstaterade Moderaterna att man skulle skjuta till bemyndiganderamen så klara alla inkomna ansökningar, de som har kommit in den 1 januari 2022.
De konstaterade, och här citerar jag direkt ur Moderaternas särskilda yttrande: ambitionen har hela tiden varit att det ska finnas tillräckligt med medel för att Boverket ska kunna betala ut stöd för alla ansökningar som inkommit före den 1 januari 2022. Nu ger man ett helt nytt besked som innebär att de projekt som har beviljats fram till 1 januari 2023 ska få stöd. Det är en enorm skillnad. På listan som de behandlade i somras, då beräknade Moderaterna att den här kön var på ungefär 33 miljarder kronor i möjliga investeringar. Nu är det bara de projekt som får beviljande beslut innan årsskiftet. Intressant att följa de kommuner som inte kommer att få sina projekt beviljade, de byggherrar som har räknat med det här stödet som inte kommer att få det. Det här blir en stor fråga. Beviljade de byggherrar som har räknat med det här stödet som inte kommer att få det. Det här blir en stor fråga tror jag under höst då. Därför att det var inte det man sa så sent som i somras. Kan det vara valde att mörka det inför valet? Jag vet inte. Försvaret, 3 miljarder i tabellerna. Om man ska nå upp till 26,2%, då är det en ökning med ungefär jämna steg 8 miljarder per år. Inte 4,3 miljarder som budgeteras nästa år. Så jag vet inte riktigt hur de ska klara 2026. Det ligger ju inte jättelångt bort i tiden. Och det är inte så, om man räknar överslagsräkningar, att man kommer åt det här då. Rättssystemet, stor fråga för de regeringspartierna och SD. Kommer ihåg vad SD lovade, att deras viktigaste vallöfte i valrörelsen var 20 miljarder årligen till rättsväsendet. Det var till och med så viktigt att det var ett ultimativt krav, sa Jim Åkesson, om ni kommer ihåg det, med 20 miljarder. Nu har ni hela rättsväsendet där i budgeten. Det är sammantaget 1,4 miljarder kronor. Inte en så imponerande siffra. Man kan ju säga att vi har ju ökat anslagen till rättsväsendet mer än så mellan olika år. Så att det är snarare en fortsättning på en utbyggnad av rättsväsendet som nu genomförs. Men jag kan konstatera, det var lite roligt för Jim också i den där intervjun också konstaterade att det behövs en kraftig utbyggnad av kriminalvården för att klara det här på kort sikt. Notera att kriminalvården i budgeten får 3,5 miljoner kronor för nästa år. Alltså inte miljarder utan 3,5 miljoner kronor i någon form av civilförsvarsanslag. Ganska långt från de 20 miljarderna. Välfärden, avslutningsvis kanske på det här temat. SKR menar ju att det behövs stora kommuntillskott för att inte det ska bli ett stålbad för välfärden. Citerar SKRs moderata ordförande som har varit mycket tydligare. Han säger så här att vårt budskap är att vi även behöver regeringens hjälp för att hantera den här lågkonjunkturen. Så att det inte ytterst ska leda till att vi måste säga upp personal och vidta stora besparingar. Peter Danielssons besked under förra veckan. Nu skjuter regeringen till 6 miljarder till kommunsektorn i generella statsbidrag. Jag tror inte det är ett lugnande besked till alla de Sveriges lärare, sjuksköterskor och undersköterskor som funderar över hur ekonomin och verkligheten kommer att se ut de närmsta åren. En mycket stor utmaning för kommunsektorn, och det kanske den största, det är ju personalförsörjningen. Bara så att vi kommer ihåg det. Det är inte bara en fråga om pengar, det är en fråga om utbildad personal. Och då är det bristen på sjuksköterskor och andra legitimationsyrken som idag försvårar för både kommuner och regioner att bygga upp antalet vårdplatser och korta väntetiderna. Vi vet idag att personalen går på knäna, och den här budgeten, menar jag, saknar det här perspektivet på kommunsektorn. För det här är välfärdens största utmaning. Noterar också med viss ilska att äldreomsorgslyftet ska tas bort efter 2023. Jag förstår inte hur man ska klara kompetensförsörjningen i äldreomsorgen utan ett samarbete mellan staten och kommunerna kopplat till personalförsörjningen. Det är en enormt stor och viktig fråga som vi kommer återkomma till. Ekonomi och jobb. Vi står som sagt var inför ett svårt ekonomiskt läge både med lågkonjunktur och hög inflation. Det krävs en konjunkturpolitik som fokuserar på strukturella åtgärder.
där vi ser till att rusta både enskilda personer men också Sverige som land för att se till att vi har en konkurrenskraftig ekonomi. Och då är jag orolig över arbetsmarknadspolitiken i den budget som läggs fram. Man skär på en rad åtgärder, man skär sammanlagt med 1,5 miljarder kronor i arbetsmarknadspolitiken för nästa år i ett läge där regeringen själv bedömer att arbetslösheten kommer att öka. På utbildningsområdet gjorde regeringen en poäng här av att man satsade på yrkesvuxplatser. 5 000 platser tror jag det var. Bra. Men man ska ju veta om det jag sa innan valet, att ett antal utbildningssatsningar har varit temporära och löper nu ut vid årsskiftet. Så gjorde regeringen ingenting som minskar antalet utbildningsplatser med 25 000 nästa år. Nu lägger man tillbaka 5 000 av dem. Det betyder alltså att inför nästa år så har vi 20 000 utbildningsplatser färre än i år i ett läge där konjunkturen viker neråt och fler människor blir arbetslösa. Viktigt att ha koll på detta. Klimatomställningen, man skulle kunna tala väldigt länge om detta. Nedlagt miljödepartement, ingen ny kärnkraft i sikte vad jag kan se i budgeten. Sänkt skatt för att bränna olja, kapat järnvägsunderhåll, inget reformerat resavdrag, bromsad omställning av fordonsflottan, höjd skatt för att laga kläder och skor. Man kan ta den här diskussionen antingen utifrån ett klimatperspektiv där Sverige har ett ansvar och en möjlighet att ställa om. Det som Kristersson, vad jag förstår, talar om på det internationella toppmötet. Men då får Sverige också inte tappa sin ledande position i klimatomställningen. Det här är tiotusentals jobb som skapas i Sverige och svensk ekonomi tack vare att Sverige leder och driver klimatomställningen. Det perspektivet får inte tappas bort. Det kommer vi att granska väldigt noga här framöver. Men det är klart att det är oroväckande, tror jag, att det verkar som SDs miljöpolitik har fått dominera den högerkonservativa budgeten. Avslutningsvis då, någonting av anledningarna som anförs för att bryta mot vallöfterna. De säger att man inte har råd. Det är väl fullt rimligt att man måste alltid prioritera mellan begränsade resurser. Det verkar som att man ändå lägger nu ungefär 10 miljarder på sänkt skatt för höginkomsttagare som kommer automatiskt vid årsskiftet. Man gör ju andra justeringar av indexeringar i den här budgeten som leder till netto då 14 öre sänkt skatt vid pump. Men för de höginkomsttagare som jag själv eller de partiledare som finns i den högkonservativa regeringen skulle få sänkt skatt med kanske 10 000 kronor per år. Medan man hävdar att det inte finns pengar för att stötta välfärdssektorn eller för de grupper som har det tuffast. Så det är klart att det är någonting som vi måste granska. Vi kommer återkomma om 2 veckor med vår budget. Vi kommer visa hur vi ser på det ekonomiska läget. Vad vi vill driva för frågor för att göra Sverige bättre. Men det är bortom all tvivel så att Sverige är på väg in i en lågkonjunktur. Det kommer bli tufft för vanligt folk. Och då riskerar också arbetslösheten att öka i det här läget. Och då måste finanspolitiken och den ekonomiska politiken innebär att man gör tuffa prioriteringar och en kraftfull och effektiv politik som också värnar jobben tar Sveriges ekonomi på allvar. Vi är beredda att ta ansvar, vi socialdemokrater. Vi har visat det när vi har hanterat kriser tidigare. Vi är beredda att fullgöra vår uppgift som oppositionsparti att visa på hur ett alternativ kan se ut. Magdalena Andersson står redo att samla landet och om konjunkturen skulle förvärras avsevärt och vi skulle hamna i ett väldigt mycket sämre läge så står vår dörr alltid öppen för Elisabeth Svantesson och Moderaterna. Vi har visat att vi har erfarenhet av att hjälpa borgerliga regeringar tidigare i skakigt parlamentariskt läge och vi har alltid tagit ansvar för de offentliga finanserna. Det är också en god förutsättning för regeringen att hantera de svåra frågor vi har framför oss. Att vi har en låg statsskuld, vi har en stark arbetsmarknad, men då gäller det att politiken riktar sig för att stötta vanligt folk. Att välfärden, tryggheten och jobben prioriteras och vi är inte säkra på att den här budgeten kommer att leverera på de områdena. Och det är därför vi sätter igång vårt arbete nu under 2 veckor för att leverera ett alternativ. Ja, den viktigaste delen som regeringen använder sig av för att finansiera sina reformer är ju sänkt bistånd. Jag hörde inte dig nämna det här. Hur ställer sig Socialdemokraterna till det?
Ja, men vi är principiellt för 1%-målet. Det är ingen hemlighet. Vi kommer granska hur de här besparingarna nu kommer slå och vilken effekt det skulle kunna få. Och vi återkommer med vår samlade finansiering i vårt budgetalternativ. Men det är ingen tvekan om vad vi har tyckt och vad vår principiella uppfattning är. Att vi tycker att vi ska ha ett bistånd som når 1%. Men om ni då inte ska sänka biståndet, då, det är ju över 7 miljarder här som regeringen drar in på det. Hur ska ni då finansiera satsningar på kommuner och regioner och annat som kostar mycket? Vi kommer återkomma till det naturligtvis. Vi kommer granska ifall de gör rätt satsningar, om de lägger pengarna på rätt områden. Jag noterade också att vi måste titta på hela budgeten. Det finns också delar av budgeten som inte är budgetlöften, men som är automatiska förändringar som inträffar vid årsskiftet som vi kommer att titta på. Jag förstår inte riktigt det där du sa inledningsvis om investeringsstödet. För man läste ett pressmeddelande när det kom, så stod det att man kommer anslå medel för redan beviljade ansökningar. Men man beviljar inga nya ansökningar från 1 januari 2023. Men du menar att det betyder något annat? Jag menar att det de sa i somras när de hade sitt särskilda yttrande, det var deras ambition att alla de ansökningar som kommit in till 1 januari 2022 skulle behandlas. Nu säger man att bara de ansökningar som har blivit behandlade till årsskiftet, och det är en lång kö där. Det är väldigt många projekt som inte har blivit behandlade och fått godkännande. Och det betyder att man kommer strypa väldigt många projekt. Det är i alla fall så är det. Vi kommer granska det här väldigt noga, för vi uppfattar att det är ett nytt besked jämfört med det besked som vi fick i somras när finansutskottet behandlade den här frågan senast och Moderaterna var så tydliga i den här frågan. Hur mycket statsbidrag generella till kommuner och regioner tycker du att det behövs? Ja, det får vi återkomma till, för vi måste gå igenom det här. Vi måste se vad det egentligen innebär. Vi har förstått att det nu är ett besked om 6 miljarder i generella statsbidrag. Det finns också en del riktade statsbidrag i den här budgeten som vi måste se på helheten. Vi kommer göra en bedömning av det i vår budgetmotion, men redan nu kan jag säga att jag tror inte att det här räcker för att hantera den välfärdskris vi står inför de närmaste åren med kraftiga besparingar eller skattehöjningar på kommunal nivå om kommuner och regioner inte klarar sitt uppdrag. Så det här, vi kommer att prioritera välfärden i lågkonjunktur. Vi har alltid gjort det och kommer fortsätta göra det, för vi vet att samhällsekonomin ofta blir ännu sämre om inte kommunsektorn klarar en lågkonjunktur. Det är ingen poäng att gå in i en lågkonjunktur och dessutom säga upp folk i äldreomsorgen och sjukvården. Ingen blir gladare av det. Givet det här ekonomiska läget som du själv lyfter här, tycker du det är bra eller dåligt att det är en återhållsam budget som presenteras? Vi ska gå igenom det ganska noggrant också. Jag hörde att Calmfors var ute och sa att han trodde att det var en svagt expansiv budget. Jag ska se hur han kommer fram till det. Noterade att Svantesson hade ett resonemang om att det fanns ett budgetutrymme och sen fanns det oundvikligheter. Under min tid på Finansdepartementet så fanns alltid oundvikligheterna med i reformutrymmet. Så vi måste granska det där så att det där är korrekt gjort, så att att inte regeringen har tagit några genvägar i detta. Men i grunden tror jag att jag sa ju på Harpsund innan valet att reformutrymmet var kring de 30 miljarderna. Och nu tror jag att med den utveckling vi har sett med data som har kommit in, så är det fullt rimligt att tänka sig att reformutrymmet är något större än det. Hur stort det är, det kommer vi att granska nu för att se hur Calmfors och andra, hur regeringen har räknat. Ingen är den sista frågan från Sofia innan vi behöver gå ut. Den här energiskattesänkningen, största delen av de pengarna går ju för att bromsa så att säga, en höjning som annars skulle ha ägt rum. Skulle ni hellre ha höjt priset då, från årsskiftet? Och i så fall med hur mycket? Kan ju bara konstatera att vår temporära skattesänkning var ju större än den temporära skattesänkning som genomförs vid pump. Kan också konstatera att vi var ute i valrörelsen och sa att vi tycker inte att man skulle indexera bensin- och dieselpriserna, för det var orimligt med det höga prisläget vi haft och den inflation vi hade. Men vi kommer återkomma även i den här delen, därför det är klart att jag är inte säker på att de här 14 örena gjorde någon glad. Och det var väldigt stort utrymme, och vi vet också att förra gången så gick mellan 25-40% av skattesänkningen till bensinbolagen. Det är kanske inte där vi vill att pengarna ska hamna. Då kommer vi över till enskilda betalningar.